Ditt bästa som vi äga, det kan man inte giva. Det kan man inte säga och inte heller skriva. Ditt bästa i ditt sinne kan intet förorena. Det lyser djupt därinne för dig och Gud alena. Det är vår rikdomsråga att ingen ann kan nå det. Det är vårt armodsplåga att ingen ann kan få det.